Hej, hej. Jag heter Elian. Jag bor i Östersund. Ensam egentligen är en etta, men jag har massa växter som sällskap. Jag är en person med både ångest och trauma. Jag arbetar på den med psykolog. Men just nu så är det lite för mycket så att jag isolerar mig från de flesta som jag känner. På grund av det så har jag väldigt mycket tid för mig själv om det inte är så att jag pluggar eller är på jobbet. Oftast är jag för mig själv så försöker jag hitta på någonting, för annars fastnar jag oftast i sängen och orkar inte röra på mig. Och så kommer fel tankar. Ofta så brukar jag sy, försöka lära mig språk. Vill jag verkligen distrahera mig så att jag inte tänker så mycket så brukar jag titta på Twice musikvideos. Eftersom deras musik av någon anledning alltid får mig att dansa med eller gråta. Om det är så att jag orkar gå utanför dörren så gillar jag att ta med mig min kamera och fota saker som jag ser utomhus. Ibland kan tankarna och vissa minnen som kommer vara väldigt frustrerande och det känns lite grann som att jag är strypt av mitt förflutna. Men jag gör mitt bästa för att orka och jag jobbar på att det ska bli bättre.